8 löser ekvationen exakt. Så har vi a först. Parentes x subtraherar med 1. Parentes multiplicerar med x adderar med 1 är lika med 0. När det är redan så faktoriserad åt er, så sätter ni in som en ekvation. Alla faktorer är lika med 0. Så x plus 1 är lika med 0. Adderar vi båda led med 1. Så har vi den här är 0. Så har vi x sub 1 är lika med 1. Subtraherar vi båda led med 1. Den där är 0. Så har vi x sub 2 är lika med negativ 1. Så har vi x sub 1 är lika med 1. Och x sub 2 är lika med negativ 1. Vi tittar på B. Ser B till oss. 5 multiplicerar med 10 upphöjt till x är lika med 10. Så om vi dividerar det med 5. Dividerar med 5. Så är det 10 upphöjt till x är lika med 2. Om vi tar log till båda led. 10 upphöjt till x är lika med log av 2. Den måste gå ner. Här är x log av 10 är lika med log av 2. Den här blir 1. Varför det? Log av 1 är, log av 10 är 1. Hoppas att ni kommer ihåg fortfarande från matte 2. X är lika med log av 2. Vi tittar på C. Vad säger C till oss? 2x. Addera med 4 är lika med 6 dividerat med x. Vi har x som är nämnaren. Som jag multiplicerar alla termer med x. Så har jag 2x multiplicerat med x. Addera med 4 multiplicerat med x är lika med 6 multiplicerat med x dividerat med x. Men här blir 1. Så har jag bara 2x upp till 2. Addera med 4x. Är lika med 6. Så om vi subtraherar båda led med 6. Den här blir 0. Så har vi 2x upphöjt till 2. Adderar 4x. Subtraherar med 6 är lika med 0. För att lösa den med PQ-formel så dividerar jag alla termer med 2. Så har jag x upphöjt till 2. Adderar med 2x. Subtraherar med 3 är lika med 0. Faktorisering kanske kan jag se här nu att jag har faktor som är x, det här är 3 och negativ 1. Så har jag x plus 3, x minus 3 är lika med 0. Som ni ser nu, jag har negativ 3 och 1. Men vi ska ta PQ-formeln istället. Så har vi x är lika med negativ pr 2. Vi tar med 2 plus minus roten ur 2, dividerar med 2 i kvadrat, subtraherar med negativ 3. Längre den, så x är lika med negativ 1 plus minus roten ur. Den här är 1, den här är 1, adderar med 3, så har vi 4. Så har vi x är lika med negativ 1 plus minus. Så x sub 1 är, vad sa jag i början här, det är negativ 3. Så har vi, och här är negativ, positiv 1. Så har vi negativ 1 plus 2 är lika med 1. Där kommer det. X sub 2 är lika med negativ 1 subtraherar med 2. Så får vi negativ 3. Varför det? Därför när man... Varför gör så jag där att det är x är lika med negativ 3? Därför att jag måste ha den lika med 0. Så det, x måste vara negativ 3. Jag ska göra den här till 0 också. Och det måste vara x är lika med 1. Så det där. Som jag skriver här nu då. X av 1 är lika med 1. X av 2 är lika med negativ 3. Men som sagt vi måste testa. Därför det är x är där under. Men jag tror det funkar bägge två. Därför att det blir inte noll.
så länge vi har inte fått x som är 0. Så det funkar. Så x är 1, det funkar ju. Det blir ingen undefined eller icke-definierad. Mm? Det funkar bägge två den här gången. Ska vi titta på d? Vad säger d då? 8, 2. X upphöjt till 5 är lika med 6. Om vi dividerar båda led med 2. Så att den här är 1, så x upphöjt till 5 är lika med 3. Om vi upphöjer den med en femtedel. Och där också en femtedel. Då har vi x är lika med 3 upphöjt till en femtedel. Eller, ni kan skriva till och med så här. 3 är x är lika med 3 upphöjt till 0,20. Eller, ni kan skriva 3 femterutten ur av 3. Alla dessa sättet att skriva så länge det är exakta decimaler, det gör ingenting. Men det, oftast man ser det här sättet att skriva och det här sättet att skriva. Inte ofta det här. Men det är okej.